Ja, så får jeg bjøre deg velkommen til FTZ, der håndballstist i Høyviksøtlene, og det er mellom H91 og Kintel. Det er så at H91 er 8 li og i deltene vi 16 stigen, og Taimon Abedje kommer nettopp Kintel vi 15 stigen, og VUF eisene vi 15 stigen. Vi husker at VUF hever et vet bedre malmån, så tar egentlig av ørenplasset, og Kintel er så av tredjeplasset. Men vi er en sikker idé, så kan Kintel jo holde seg opp av jant vi stigen i alle føren måter H91. Og det har vært en øye kærkommer å si at de siste møttes, det var den 23. oktober, og det var i Gundatatt, nei, årsaka, ikke Gundatatt, det var i Høtlen Holse, og nå begynner vi en minutt av tøgn. Ja. En god syr halta stekk. Som og var ennå, så spilte Hesveline og i Høyviksøtlene den 23. oktober. Og da var det så H91 som vann 22-21 etter at Kintel fikk vel bedre begynne. Så nå får vi så suttje hvordan vi liker for at jeg kan ikke høre det. Det er et fullmann av Kintelsli for det første ferie Kapengarden, og så gjerne er det et H91 som er sere mest av skavlen. En hele 6 leikere er utover. Dommer der er Thomas Joel Thomsen og Eion Samuelsen. Det er Kintel som begynner. Hjaltemor Jakobsen, Edvardsen, Josef Abrahamsen ute av høyre vantje. Midtfyrre er Hjaltemor Jakobsen. Josef. Spiller til Edvardsen som skårer det første målet. Kintel 8-1-0. David Edvardsen. Så Kintels leggeren, nei, Orsaka H91. Rønner på han rundt. Hilmar Jakobsen. Midtfyrre er spillfordelaren Rune West Hogard. Ute av vinstra batje er det Marsk, hva heter han? Marsk Makker. Så er det den første rundt om, det er fra Hilmar Jakobsen. Men han blir pilket over. Edvardsen til Hjaltemor stekker av. Fikk jeg opp her, helt en var fru eller vant noe, men ble så dekker ut. Og Kintel bygger opp av noe. Thomas Hansson ute av vinstra batje. Spiller der skjønner mellom. Får han ut i måte David Edvardsen. Ut til Hansson, så kvar det ut av Vansjon, men ut fra Tratter, Hansson. Holm Jakobsen. Ut, så får han bryter seg gjennom, men det er veldig stendig for ferie, og halvt noen. Gult kort. Første gode korset. Det var det tvermans her, og han som helt mest var Sigmund Dahl, så han fikk gode kort. Midtfyrre som spiller for Dahlaron, det er Kjennle, det er leggere ved nummer 3, det var ikke noen Hjalte Mor Jakobsen, stor skytt og Jadamon. Han får bolten nå, støtter vi ut til Hansson, kan han helt men han slipper ikke så godt. Så finner han ikke så godt, og han skårer innan verstånden i midten, hånden av mannen og i Mali. Og det var leggere nummer 12,
Hva heter han? Han heter Hugen Klein Olsen. Det er leikaren som ute av vinstra vantje. Han fjørsånner byttet opp at ratter. 12 var hun fyr inn av strikene. Brødene finnes det plass. Her er ikke nok plass til noen. Her er ikke, nei, jeg hadde ikke 12. Han har 22 år, helt ikke høyt til. Så rødene der slipper til skott. Atter en av fyr. Hesfjørner rekker det. Hilmar Jakobsen. Hesfjørner leper han opp. Opplegget var akkurat det samme som Jan nyttet i det. Mistet det just. Men Hesfjørner setter han. Og så er 2-1. Og det er Kintel som er 8. David Edvardsen. Hjaltemor Jakobsen til David Edvardsen. Til Hansson. Tar spelaren så innan mittlen ner. Så borde där en plats. Hansson från Frioda Batchon och Klein Olsen kommer. Lägger han för att Edvardsen skjuter där. Blockerar och målman för en långt mål upp. Och så är det skott vid mål. Skott och mål till Einar Fjärs. Det är lägger han vid tröjavtällarna. Inte någon stadion. Kintel och mål upp. Där finns ju plats akkurat här som så ner går Daniel Torkær fick mål och sporta i efter men akkurat Aron han nådde jag för och på plats i efter ut ja vänstra backen så slapp Abrahamsen när kvadran han heter så inte kan Josef Abrahamsen kör det till skott men och helt upp i han som var målman och här och jag och Stejon kan ha en fjärs på jobbet där Marsk lägger han ut och så släpper han på skott glöjer med Malmö Bjärgar och här är nog tror jag man kast Ola Kost är snä. Ja, och helt gör. Och helt gör tror jag så ha en av fjärs fick mål i Janne Hilmar Jakobsen. Tror jag man kast. Så är det för där hon så har en av fjärs Rune West Hogard ränner där ut. Åter är det Westergaard. Aj gott mål. Ett gott mål. Han skorar sitt andra mål långt nu. Hilmar Jakobsen. Och Väkort Kintelspel och han lappar han hängnesliga över målvärden med Josef Abrahamsen. Och så står han trui nu hugger han spelat i nästan 5 minuter av fyra lag. Nummer 3 Daniel Torkær. Han går om Aliane. Ute av vansjen i Vinsø. Mitt for Rune West. Hogard. Marsk inntil Rune Achter. Hilmar. Slipper seg. Achter gløyer han. Flertall spilt bort men han har sagt at Josef vil holde noe nok, så tror jeg med det kast til en av fjers. Helge stått til Rune West. Og han skjøter, men slipper ikke ordentlig. Så tveider han ikke inn i feltet, da han rotorer om feltet til han, men han får ikke om noe fyrre. I stedet er Kintel bygger opp. Abrahamsen til Edvardsen. Så det er Hjalte Mor Jakobsen. Thomas Paule. Så på det der finner plass her. Thomas Paule for Vansjon. Så Edvardsen, Makadel, man vil blokkere over. Og man lofter bolten Arna var ut. Så det er han og en av fjerde som kan bytte om at. Her rundt der på de plass etter som så Janne. Thomas Paule og Høgniknad Olsen. Men der får ikke ordentlig at det samme plass ut i venstre vantje som der får her i høyre vantje ved Josef Abrahamsen. Kanskje kunne det kortet ikke mer på det. Og en av flere spiller opp etter. Rune West Hogard. Mark Macker som bygger etter at han har tog ut det. Til så at det er noe man som mangler at han vanlig som bygger. Atter er godt mål fra Einar Fjärs. Hesfjørner vet Tann og mine, Rune West Hogard som skorar. Så er det altså Heimalie som er åtta, for først fyr, 4-3. Gentle køyer rundt. Edvardsen. Hjalta Mor Jakobsen. Så slipper der som spiller ut fra her ut i venstre etter. Det er mer stilt i ut i venstre
tja Kindle. Nei, atter kiksa I det. Han har en fjerde bolten. Nei, det rikker ikke ut I venstre fri til Kindle. Her har vi på en av fjerde verden vært velfyrre, og her fullkomlig krampa kjent tja Kindle inntil vi Og vi har bare spilt 8 minutter, men ender I takten her til at han slipper ikke jøgnen. Gong to Center friare I Takkersøye. Så det om etnast en av fjerde på jøgnen her ut venstre, man Leon og Rennesjø. Spiller inn av mina til Rona. Så en underskott, og han sett ut I hjørnen. Godt mål, en av fjerde fra Rona, Vest Hågård. Kjentol brenner seg til fjerde nå. Edvardsen hever Abrahamsen opp til hver skjer. Velger stekka, innom mål med inn I etter. Hjalte til David Edvardsen. Hansson, så gjør Kjentolene utskifting. Utfyr nummer 8. Rockwood Hall. Og innkom nummer 32. Og det Hørklur Siglarsson. En stor og sterskere strykespillere. Nå fer han på 8. Rønner vender seg av Hilton av trim om mannen. Han vil Hilton av trim om mannen. Der vet jeg hva det er lett å skjete han beina ved om. Skompa han beina ved Borster. Hansson utover John. Åh, han skårer. Høgne Klein Olsen. Så Atomal til Kjento. 90 minutter gått til Farnur. 5-4 til en av fjers. Til mars. Tager der den rolle. Den trykker på kjemmer med landet inn og det veldig chance Kindle. Så der han sitter det hakk mye. Så vil man igjen opp og så ræker han bare Så var det helt gjør han for smekka til og han kommer atter bant I hendene og Daniel Torker og så smekker han til ut I hjørnet 8 som man var få han og en av fer vil Kjento alle og krampakjent det vil mest av forhastan løsnen her. Kanskje ikke nok fer av oppspillen. Så ble det plutselig at jeg skulle skape en riktig fer akkurat det skal gjøre. Så I elveringsene da ble det for lite plass og verden til det fyrre. Men det her har valgt den. Edvardsen løper opp, men vil ikke ha så kvar der ut av vangten. Han kan jo sende. Oi! Ivlederne og stansjene og ikke innemal. Stadvekk. 6-4 til HN Avgjers. Så jeg synes Ammonia mellom hentet diston, og så tar som vi 23. oktober, ta var det Kjentel som fikk vel bedre begynnelse, og førte at han var 15 minutter, og det var en 2 langt å ta. Og hesferien så ventet litt under holdene, og man kan kanskje vente at det ble kanskje ikke akkurat så jeg ser det, og kanskje mer til at Kjentel for att ta fullkomlig över till att ha en fjärde manglar som något läkare men tar vi så där här var en öliga Brian Hope. Nu har vi så en av fjärde finns ser ett broadcast och det ska Daniel Torker ta sig ja. Stod han I 6-4 ett minuter I Farnur och ska det bli 6-4. Daniel han skjuter och han skjuter väl han skorar. Han skjuter bollen I vår Henson og Elbert Klettech I Kjentelsmalen. Så ser han til Strandinger 8-6 her 13 minutter Farnur til Da Pauli til Hjalta. Spelar så innom mittlen her ut I venstre. Rønner på han ut mot høyre til David Edvardsen. Han Klein kommer. En fantastisk innspilling til hva det han jo? Til hørt Siglarsson som skårer så I første mål desten etter en ordentlig sokobolt inn fra David Edvardsen. Som det var rikket øyne vel vi Iverkongten fra Høgna Klein Olsen og byter om plass vi hans ovan Hansson. Så det han fjerde smekket til og 2-3 så det Kjentel kan så bygger upp I stegen det har en fjärs som för fäder I damnatter halta någon
Nu ser Gentle några utskjutningar här. Så kan Gentle sätta upp honom. Bitch upp åter. Halv mot Farner. Tjej 5 till Arne och Fjärs. Gentle över botten. Thomas Palle. Väl bättre början om till sista dess med linje som väl vet i höllen Halse. Tar vi det. Står han efter 15 minuter Shea 2 till Gentle. Men nu är det så han har Shea 6 efter 13 minuter till hemmalige. Till H1-Avgers. Nok mer färra känner man nu så sysslödna att han har det varit sen det strilt här ute i högre. Rune West över till Helma Leon så kommer övergång från Fimarnon för det är Boje Davidsen. Rune ska bara sådär plats här men så blir det så kommer det gast. Helt över skompar så här och Helga Abrahamsen och Josef Avsårensen och David Edvardsen. Så åter glöjer han, det är 3 för han glöjer. Istället att Kai som för nej, Kai det är bra. Gentle för mot all upp så fäller han kott. Hoppas inte blir skatter här. Det är ju hött ju någon men han kom för sig. Josef Avsårensen fick en Holcomb frilöpare här. Efter en av för att han glöj här sån här Very strong som Adam. Josef Bärna som har läst. Helma Leon. Man hittar ett skån och jasser. Det så det var att det började redan så starkt avsett men det är det så shit Edvardsen. Hemsliga mittelbein ja Helma Leon så får han bollen åter ut om han var inte något vi också att den ligger att alla ja. Han blir renter. Så det blir gast. Så med det gast. Det sikkert Ørstemleie av larm i bakgrunden så är det Rust 2 som utvar på pantsynare vi expert i eisene så det är Tejo som det gröra men da och det var nog förhoppentlig inte och nog så jag kör lite kvart här till Gentle ödla för Boston. Klein Olsen ut till Hansaron. Hjaltemor, Edvardsen ut till Abrahamsen, Urspåskon, släpper shortliga till skottet och Malmö tänder på karmen ner mot Donk. Så sätter han av gång. Stäcka av center. Nummer 8. Antor Sivertsen, gott i överblick, täckt av rollet och så får han spacerande ut i spacerande ut som något sagt som har rennat ut i och då har bra gång. Så det är Malena efter in motor Trojärnon som nu mitt för Marsk och han har bort om plats vid Rona. Nu Himalayan mitt för Marsk för nu då patchen ner. Han loppar han in och ett fantastiskt mål så har han av för det mentala spel av Marsk loppar han om till Boat Davidsen som skorar hängnesliga. 8-6 nästan 16 minuter var nu. Gott spel från Einar Fjärs. Ser gott spel. Ja, det gör det ganska. Edvardsen. Hjaltamor Jakobsen. Så där Sick Johnson som kom in. Edvardsen drivs. Han släppte skott. Flatt. Men Brookslider Aron. Så gör man det kast. Hörter Sigtorsson kommer in efter strikna. Han kommer lagt ut för att vara vid i spelen så gärna för en strikna att Edvardsen är till Hjalta men så kommer ha en för att ut i höger sjö. Att ut i höger sjö och att ett Boje Davidsen som kommer i mitten. Emalion Marsk Runa Boje Runa åter Marsk mitt för nu Emalion som huglig en flyger för alla men så får han ut och fixar sig under Harping så vet som har kort ont på kvarna isne han ser ut att gleda samman nu och han hackar till men han är åt och tar vi istället lägger bollen fram till Josef Abrahamsen så skjuter och skorar
8-6. Och spelat i Sejan en halv minut. Och det går spel här var Malman Elberg Letic. Nej, bro, att yes man vet att du ser. Det är ju det Ega Malman så en av det Jan Paul Toft Johansen som smäcker han alla bollen framåt. 8-6 och det var det första time-out som här ute nu. Det är Kintel som finns sig där. Ja, var vet domaren säger den så klart det blir att han tar första time av det. Så och en av första blir att 8-6 till Heimalie. Och det är helt över sig en utedösron som vi är Medelhetsspellinje. Det var i Hötlinge Holse den 23 oktober. Ta vi har en fjärs vann vi nej, 8 mål om ta allt kom stitchos. Ta var det alltså Kintel som var framme för 6-2 att han har 15 minuter men det är bra nu. Och jag såg att förnugren om ända Ljörslet i Eisenberg bra ta fokus alltså ja men i alla fall så har Helma Leon lagt har en fjärs om man har vi 2 mål nu mot 20 så han och att ju att chamma minuter. Hjaltemor ut till Tara Paula. David Edvardsen. Han Klein in andra att Ernst singen om Atlant Josef Abrahamsen men släpper shortla fram i bollen här. Och vill satsa åt inspelning. Men det kan så här över för mentala goal. Men att det kommer högne från vånchen nu här ute i vänster sida. Den övergångt. Så på det Helma Leon och Marsk om plats här så har en fjärs. Marsk för ut av vänstra backen. Helma Leon någon så omrokerar där och där Marsk för att släppa skott lägger han ut. Så att Helma Leon ut och motor en och några mannen som kommer in ut till Marsk en omtalskott lägger han ut i hantar och hotell till stående touch så 3 mål måne och att bättre nu jam något. Här är något mer som var kommit in för Heina Fjärs till nummer 2 Wilhelm Poulsen. Efter kort till Heina Fjärs värna. Det var ju harst och väl här ute i vänster så. Nej, jag ska högre väl så. Det har så just ta 4 parten av just någon just att Kintel har haft stora trubbelagar på jungen. Så den att försöka stössa jungen där med att banta foton och Helma Leon banta foton någon ut av Vättland. Hjalte Edvardsen till Abrahamsen ut till gott spel en gång någon här där så att han står bollmitch Hurtor Siktorsson som rönner ju en kanonskott efter gott inspel från Hensarsson. Men han verer för det att han inte för mål han träffar kanske underarmen av målvärden och stanchen och ut. Konstellationen som blir brött på Johannes så Marsker ut i vänster sida och vänstra backe och Helma Leon hon är en nu bryter om att Marsk mitt för så ränner han ett antal skott lägger han av säger att så det tusen om släpper han skott nej han släpper inte vända så låt backan det mot någon ränner när får skott här men han vill helt on så han får ta med det kast Marsk mitt för Helma Leon Marsk utlandar mot mannen Wilhelm Poulsen Marsk Helma Leon Marsk Marsk under skott han vill blockera över gott blockera av nummer 13
Nils-Erik Niklasen. Han försöker vinna Arthur Arn Kjentos på Bojer i Våtnån. Mark till Himalion. Wilhelm Paulsen. Mark Himalion. Wilhelm. Så det Himalion att Mark slapp skott och man som Himalion skulle upp och sen det Wilhelm Paulsen som skorar. 11-21 och Graffelto i 21,5 minutt. 4 mål till H1-4. Man ser ikke at det hemmelige som manglar 6 av sånne stolsleggere. Det så helt sikkert. Det ser helt ut til at det utlige som manglar folk, men det gjør det ikke. Det full man eier. Så anker reaksjon man nok for å komme. Det lyd jo i øyevast. Men jeg tenker på at Bretton og H1-4 øyelig. Så, en god bjerging fra H1-4 Malveranon. Josef Abrahamsen, Frøyer Vansson og Sindre Åsbuskon. Slapp ikke 100% til skåtet. Leva Sindre genererar i sin inredning. Han slapp å hoppa. Så han blev Sindre skaiv i kroppen og fikk ikke noe kraft og tog valgte han å loppa. Og her er Malveren og pilka han i. Marsk ut til Wilhelm. Lägger han skott, lägger han ut och Mark Bojer ut och vånchen här om Michelin, men det här bottnen. Det här bottnen. Så är det en onkel med över här ute i vånchen som kommer in för H1-4. Himalion, så är det Alexander Hilton. Så kommer det kast. Så att han står i Sigtorsson, så helter honom. Mark, oj. Boje Davidsen efter en forferdelig knappa sending fra Mark ut av vänstra vång och han slapp han var klar i sin redning långt visste jag att han kom och slapp laser och sände han fram vid målvaren ut i handlar av hatten 12-5 mål mål. Paulsen for skjut og Chachindi. Her er det så Josef Abrahamsen framme. Man går inn for fullt av vik for ja, skott i som malen i 20 og det er at han har senest time-out og tighter ja, nu måneder. Ja, jeg må si at det er i Brasil. Jag kan stanna på det i alltså bort från oss så det alltid. Annars är det 12 minuter nu i så Laxvik här ska vi alltså för vi trimmen här är 20 minuter. Farner alltså är ju på 8. Ja, kan stå med den där Julian Hansen han säger nu och kommer Kristoffer så är timeout klart färdigt och 3 minuter speltor stod han i 12-6 till H1-4 och där konkur öliga gott hemma innom men det är helt strilt det tja känner jag få gång då nu har det så runt 20 utskifting Josef Abrahamsen är färdig ut av kollektionen lite in kom om Trojaron Kristoffersen annars är nummer 18 Rockwoodal Christiansen kommer in strikna och han skapar plats till Högna Klein Olsen som skorar 12-8 3-20 nästan 4-20 mot Werner 12-8 till H1-4. Ja, det kan se att det ska spela då det där uppe i fastfall vi har nej kan vi hålla på det men det var med halvman nu. Det tar vi lugnt med alla där. Det är Werner 4-20 minuter. Det var annars ner som blev berömt tillsammans med att ta mamman ut och så där bland eka lägare här så vi fick inte ordla skilla för en eka med var inne. Gammal färrum att Malvern som har samma farve av blus som domarna han var färdig ut. Ja. En standande kanonskott från Mark Macker knalla in i kassan 13-8 till H1-4.
Ja, det är nog så trant att det sker allt. Det är så snack ovanligt i dagens samband. Det är ju fler regler kanske de har gjort ordning på. Men det som är ovanligt. Gentle run inte åter. Länka ut. Det han som rände ut. Jag kan då bara väck nu. Au ser jag bara vi ska höra om det. Åter bröder om att det här har Malmar nota för Schemans. Så det Thomas Pauli, första målet som han skjuter här där. Thomas Pauli Henderson. Står han i 13-0 till på 41. Skuggar den ganska gör han. Ja, han gör han kanske finna på värre så här. Den offensiva värja för fyra då redan. Vi vet att det spelar vi ska måste ryka och 5 minuter ja. Har en fjärs kör inte på vi att ta målvärden ut. Där spelar vi så inom 6 månader. Marsk till Himmelion, marskator. Prickar han ut till Final fjärde i Alba 13-0 nu. Final fjärde. Landa Mucha Wonjon, Himmelion ut Marsk. Mark vi är ut Wonjon och han är utanför attrater så för Himmelion som inte har skump att det är de första 2 minuter som färda till nummer 13 tror Chachinne Nils Virkar Niklasen. Så vi en man mera och 4 mål slagåar skal ha en fjärs rönna ut om mål nu men Gentle ska rönna allt fast Himmelion ut och Marsk för plats under skott vi vinner då så just Gentle spackled upp efter Malmar vill han den häsfärnar Torur Gottesen nu får han så gärna ut. Nej. Vänner sig över han den attack och går rena för att det är. Patan vanliga matan. Edvardsen över till Kristoffersen ut till Edvardsen efter mittfält stöter han ut till så är det med samman en foto över jag här. Foton tror Helge Haudal över ju av nu. Gentle släpper Karomator Edvardsen ut till Hjaltamor. Så var han nästan markerar. En go inspelning till Hjaltamor Jakobsen. Hurra fröjer. En fantastisk inspelning från David Edvardsen. 13-touch, bara 3 mål nu. Ja, nu har han för fixa och Gentle skåra och står nu inte där. Tjej ju mot Farner. 3 mål nu och pratar så tror jag något mer av 4 halvlek. Statvek en löta efter en 20 sekunder eller så efter utvisningen och här fick ha en fjärs mål. En 20 sekunder rätt så vill ha Gentle fullmanna. 14 touch. Tvär hånd och efter Arnold like 14 touch. Men nu är det Gentleman fullmanna förra lötet. Hade där för att spela vi David till Hjaltamor Jakobsen. Så Malmar färn ut. Han kände med när kom in. Rockwood Alfredsen in i stadion in i strikna så det 2 Sigurdsson i rejsnet så det händer så från spelar in till Rockwood ska bara inte under sen ett han har blivit Malmar och skjuter där. Så här var Malmar så han har ett skora han var lätt och någon här var inte med över mål Malmar och Chachin som är ute på bunch någon något inte affära in i mål och Aron. Adam Lejan och Toma Malle till så under 15 touch och vankla 2 minuter. Edvardsen. Bröna vinner plats över till Hjalta till Hensarsson. Hjaltemor Jakobsen Edvardsen. Edvardsen till Hjalta till Hensarsson. Så bränner Bäs Young Solvor och fjärskott ja men här vill det upp in i fältet någon så det med kast. Rockve, Dahl Kristiansen Stadvegene. Malvern är inne i Attochachinle. Edvardsen över till Hjaltamor. Till Hensarsson Thomas Walla men han skjuter och hör Bjärka och han får ut av Vättelholm och så är det till inkast till Gentle. Och Adam släcker för showan att han inte fick bättre färdiga som bollen. Det var snart första bollen. Så Malmö så Gentle ut att Tjej utspelare skulle där få mål här. I'm not Arntoy. Edvardsen. Så är det
tämligen våldsam uppläggning här och ha en av fjärs. Det sätter igång till Sator. Här blir bitig och slitig. Gott och harskt och effektivt ha en av fjärs spel. Sigurdsson så har vi knalla av nyer. Hetta må vi göra 2 minuter. Det blir still Anna till Högna Høydal. Vad heter han? Helge Høydal, heter han så han det? Vi skal lete Fishmauer av eisene. Det blir still. Ja, det er ikke. Nei, det var øyla voldsomt verspill av Helga. Og Pura vant at han får sunna 2 minuter. Det første ikke har han fjers i fyrhållet. 15 touch, stod han 20 sekunder etter fyrhållet. Har han fjers for 5 mål. Edvardsen løper opp, ut av Vansjon. Kristoffersen, ut til Edvardsen etter. Så det er Helge. Nei, hva er han? Han får akkurat min kommunen, 4 mål av måned. Hjaltemor Jakobsen. 4 mål av måned til H1 fjers, 15-11. Og det er 1 minutter og 42 sekunder etter av utvisningene til H1 fjers. Så det første nesten 2 minutter vi kjentel en med og mer av Vettelnum. Og ta skal vi alle for å lettest Let's harst ut fra början av rörna och Jeffrey rörna vinner han i förra match månaden innan att. Det blev omgående i den stora månaden till Kintel som man vantar i hinvägen vet att hemmalige som långa beina vägen fick stäcka Kinle sälja ute i högersuje. Och Scholver finns ju spelat fram till massor och gå mållägen och skora på de flesta så tar förra uppbord här till highlights och vi har snarare för att stäcka fra søgn fra første halvleik og vi er atter ta i andre halvleik for å begynne. Takk for først og høyrest.
Ja, så för att vara klart så om för jag låter jag börja på Amma Hollik här i Höllne i Höjvik. Det så läs att det är några som delar toppscorerlistan. Det flyger man som har finnit 3 mål kvar. Tja, Chinle det Högne Klein Olsen vid 3 mål och Hjaltemor Jakobsen vid 3 mål. Det är inte lukta Hjalte skorar nog mål för Gentle. Han är 17 som skorar till flesta målen så att man här till kappingen. Så har en av fjärs här är det Hilmar Leon Jakobsen vid 3 mål och så är det Daniel Torkær som är snö tror. Och så är det flera som har 2 mål till Marsk Macker 2, Rune Westor Hogard Eisen 2, Boje Davidsen 2 och Helge Høydal och Wilhelm Poulsen och Malman Aredam har kvar så mål. En utvisning finns där Eisen kvar i förra läget det var Helge Høydal för han har fjärs helt mot ända och han är stadväck utanför här från början av Örnalaget och för Gentle vet Nils Virkar Nikolasen som om Mian förra läget mot ut 2 minuter ut. Så det är 1 minut och 42 sekunder efter av utvisningen som har en av fjärs fick sig. Och tillötena ska så Gentle vara en man flera av dem. Nu får jag så om tillför att visa sig åter i spelet nu. Lägen av Botsuje, först är det börja till andra lag åter. Stoan är 15-11 efter det första 30 minuterna och nu får vi konkt vid där. Ta sista 30 för att så checka se. För ettan Simon. Jag vet att nämna häst ner unche Peter Thomsen så har en fjärs han blir att inne från början av Örnalaget annars är uppställningen som kallat den samma. Och syndra omrokeringen är gjort där. Daniel Torkær är kommer mitt för nu. Marsker ute av Hakravanje. Men Malion är färdig ut i mot vänster så gör det Gagar och han släpper Bergs Young nummer här dömt för skritt. Malet heller inte. Det var Boje Davidsen som runt Bergs Young där men han slapp shot att han kunde ta så skritt att och det var för nog domaren satt och blev dömt där. Så start Anche Mal kom igen. 3 sekunder efter utvisningen som Gentle är Åman och i numerisk moment. Där är det förändringen sen sen det går Vonjon. Men det är nice inte. Det är nice inte att lägga finna Högne Klein Olsen. Men sen det ju väl lagt så när ut av vattnet. Så kan Einar Fjärsbridge upp att traktor starta Anche Mal och är så undtastående. Så halv minuter efter out i Arnt har vært fulltalliger etter. Marsk til Daniel Torkær, midtfyrre, ut til Hilmar Leon. Etter er det Boje Davidsen, ut til Marsk. Boje midtfyrre nå. Rønner Bergs Young over takklauer. Så det er Josef Abrahamsen som kjenner som fyrre over Hilton. Fyrre lagt han i til Hansson, han lager ball fram. Og i tomt mål, og inn etter. Och nette och så där går kort givet till Hilmar Leon Jakobsen för att röna halta Josef och ut att han att läsa det igång. Så stod han 15-12. 15-12 och nu är
Efter att Höjna först faktiskt var bättre för alla inte. Kintel hej sina löter men så han inte. Nu Bailey är fulltal nu. Marsko kommer med för i åter. Och Helt Høydal kom inn at rattor. Det var han som var utanfor Janne. Vi utvisningsne. Peter Thomsen til Marsk. Og så Leiber Hilmar Leon opp. Skyter, men han nægget om han fyrir. Edvardsen. Over til Nils Virkar. Og han spiller han jo til Sigurdsson som ser han ned til. Så et annet mål ut, ja. Han skal altså et annet mål der. Så det er bare 2 mål om nå. Tror ikke minutter for nå er det 15-13. Marsk til Helga, ut til Thomsen løper opp, og standande skott. En perla av Peter Thomsen. 16-13. Så det rønt et spill inn til strikene, og han skårer. Står Hørdur Frittorsson skårer. 16-14. Så Lyga okker som skal gjøre det. Josef Abrahamsen skulle lykke ut til Hitchas etter. Marsk ut til Himmelion, at det er Marsk midt fyrir. Helge Høydal til Marsk til Himmelion. Thomsen inn i banen etter skårer han. Peter Thomsen. En perla fra unga Vonchenon. Trever inn i banen. Akkurat samme måte. Setter han akkurat samme sted. 16-14 til å ha en avgjørs. Og har spilt i 4 minutter. Og Ørnåleidje. 3 mål av måneden. Da på den her posisjonen ut til Hjalta Mår Jakobsen. Så spiller Sunde Medlund. Hjalta inn mot Mine. Edvardsen ut av Vanjon. Josef Abrahamsen. Drev inn i banen ved Hilton. Her blir han Hilton. Josef til David. Da Pauli. David Edvardsen. Iver til Henderson. Fer han ikke ordentlig iver til Hjalta Mår Jakobsen som han vil til. Men han ble skumpar ut igjen, skal det alvera. Hjaltemor legger han av, og så blir det dem for skritt. Et skritt og nok. Det var den beina ved. Hvis han ikke rykker ut til Hjalta, så snakker vi godt av allespil. Nå går det snart at det ikke godt av allespil, er det godt? Ja, jeg vil faktisk enda gå. 2 gode mål fra Peter Thomsen her til søste løtene for å ha 41, som heldet dem å synde fremme for. Annars vet jeg Kintel som hun ikke til bedre byen etter stetjon. 5 minutter, 5,5 minutter færner, så han vid 3 mål av måned til å ha 41 fra 4 mål. 16-14. Himmelion, Marsk, og så ut til Peter Thomsen. Legger han til skått, men slipper ikke. Ut til Marsk. Marsk under han skått, men det blir Bjerga. Det blir Bjerga. Så det er Klein Åsen til Edvardsen, ut til Henderson. Holm Jakobsen. Edvardsen, så bytter det om han nødvendig natt. Støttelselig. Hjalte Mår Jakobsen. Edvardsen blir Hilton. Han blir Hilton intenst her. Hjalte slipper ikke å spille under vinst som 8 runner igjen. Og så spiller han inn som til Strikbrand Sigurdsson som blir Hilton. Så kommer det kast. Han får Lukas Komper inn i strikene til så helt sikkert. Men det skal nok til å halde en så står han forrige. En av Riveren Kjelløys, han har skåret! 4 medaljer. 4 mål til Sigurdsson.
16-15. Blir han fri ved Einon så det håpløst å være for. Han for stor til alt av Einon. Tog har Einon for lagt 2 mann så at det kan øye tett lunche inntil nå. Så her han finner plass mot en veilager, og her er ikke vært en chans til at han attacker han. 16-15, 2 mål av måned. Helge høyt, ja. Standard skott, der blokkerer av Malmar ned så gjerne. Så det veldig helt langt fremme, og vinner beina ved, men det ikke kjent til spiller rundt om det. Så skulle det komme frem etter, da vi prikker inn og striker. Så var det ikke Hilton, Han skårer så 15 mål i det. Sigthorsson. Han fullständigt omöjlig halta och så bara 1 mål av månne och grappelt och 6 minuter och 34 sekunder av Örnholage. Nu fick det värjorna riktigt. Det var nästan energira. Nu vi där 2 minuter sent. Nu snackar Sejan 16, 1 mål av månne och tar tacka timeout. Nu kommer brölle från de gröna. Hade bara handbollen i nötskal eller det. Ja, jag har ju sett på skapen. Det kan vara så att det vill ha varit jävla visst det så att det mål av månne så är det spännande. Och så såg jag att det är och nog spännande för ju igen. Jag vakte det att han får fara vid sidan av vanlig backspelare backen. Så det var rätt att göra det. Det är ju nog för att ha varit i ansiktet det är så får jag lycka till efter om att skriva rätt upp här. Her 16 til H1 tar 15 touche 3 sekunder i alla så slapp jag till att köra familia han vinkar så målet till 15 11 och så här där ett mål i någon lasten av Höjsingen och nu vi skriver 6 minuter och 34 så checkar på att mål ner talt upp 16 till H1 i Bolton. Tar som tog ikke timeout her i Jamme, at han har kjent til å komme farlige ned. Så en nødvendig med over til en av fjers kommet inn. Så nummer 15, Sigmund Molsø, kommet inn for å ha en av fjers. Og han får inn av strikene. Så missade han Kjentelfer var till stack och center. Edvardsen. Hjaltemor Jakobsen så det Kjenteland utskifting. Tadjer han för Reisne. Spelar korren. Han för Bolton. Hjaltemor Hilton. Första kast. Hjalte till Hansson av Paula. Över till David Edvardsen. Till Hjaltamor Jakobsen. Där Pauli. Så det är övergången från Högna Kvalonsen tar väl omdakte. Men Hesvin är inte så kände att spela sig Leifsson här. Edvardsen blir Hilton. Mycket mot partner. Stadig bara 1 mål av månne. 16 till H1 16 till Kjentel. Hjalte över till Edvardsen. Hjalte om man med samma hävran och så blir han Slion och Hilton. Av Hilma Leon. Så de har kastat till shot. Han lägger upp och skorar. Hjalte Mor Jakobsen som han gjort som han gav för i kappingen. Jan Leiger Sejan. Och rätt bält i. Något en halv minut. Sigmund släpper bort nu. Sigmund Dahl. Nej, Oskar Sigmund Nolse tja och en av Björk. Rune West Höjgård kom in efter. Så där Hilma Leon och till Runa. Till Peter Thomsen och så blir så Bruksla här är och alla vi Finkron tja Nilsvirka Niklasen. Jag hade han Fernando Lee. Ja, för vi jag hade han Fernando Lee. Och så blev han rättare på mitt i hela. Ja, det är några här hålls här.
Det syns ju han kanske toppa men han spelade med andra team Klaxvik senast men han ser ut att Arnt har sett igång att han släpper inte in. Han släpper inte in att spela efter en. Spelar sätter igång gratulerar. Har en av fjärs. Sigmund Olse, över till Runa West. Runa Ferdjan om skydder och i stunden och in. Fri halvdarstång och Atchan Sejan till ha en av fjärs. Av det ett känner mitt för nu. Han smakar till att blockera. Tar till blockera av Helga Højkort. Nej, Højdal, varsågod. Malla i lapparna och skottet från David Edvardsen. Rune West mittfyrjattor, Sigmund Olse. Så Mars kom inn at mittfyrje. Rune West i färron ut her og ut av högra back. Herman Leon till Rune. Herman Leon mittfyrje, Mars ut i vinstra backen nu. Så det efter en runt vi är stussan ut i motsatt håll. Vi ständer det Kintel Bjørnjøgnen. Och tar skott ja, i vill lägga nu punter Lofte. Han var lätt här. Han skulle bara lägga han över händerna normal var han. Han hoppar i över halva meter över målet men inför bollen inte ut till det som tillhör. Och att han säger ett mål framför en version. Så heter jag Marsk över till Hjalta, så då Peter så lämnar upp Peter från håll, men tar fram skottet och var med men här vi tror jag med gast. Vi tror jag med gast. Ja. Helma Leon ränner från Katil. Helma Leon ut och Marsk Entel Himmelien att det lägger upp med Hilton. Han vill Hilton. Rockwood Christensen ju hållen någon ut klar ut att det kan bara med 100 över till Mark med 4 nu. Runner Bergs Young med Harry Hilton. Det är så står Siktorsson som kommer in i mina däcka. Mark Runner Bergs Young med Hilton och stänger ett Himmelien och klapper Young ett varsin från mitten. För just han i rum till den Paula Hansson och så kan Kintel bit om att rätta. Edvardsen nu släpper Siktorsson kvilla center han är 2 år och skrätter och nu är hela hålllik och väl att rätt. Så till snett att han ska kvilla sig mellan. Det är tungt att börja så en hela ha en av det varje. Men han gör så gott. Vi skorar hela 5 mål i dösten. Edvardsen över till Hjaltamor. Vi helt om Edvardsen. Under skott. Malmar ner där. Han bjärgar. Malmar bjärgar. Aredam. Som cutter ner i 9000 vänster så bjärgar. Startväg 1 mål mot 13 minuter färnor. Atchan Sejan. Rune West mittfyr nu. Marsk Macker ut i vänster och högre backor Helma Leon. Så vill Sigmund Olse spela via center. Kommer från strikene och fer in efter här. Rune West och Mark på den plats. Mark med under skott och tar vi. Stegen där Kintel kan bygga upp. Slapp inte att sätta så gott shot igång som man kanske attla i. Kintel stegar om utskiftningar. Nilsvik ut av Kulasje in kommer Hjaltamor Jakobsen ut till Edvardsen som blir Hilton. Hjaltamor han blir Hilton. Släpper sig så gammal kast. Rockwood Christensen stod till Hjaltamor Jakobsen rönnar släpper sig skott släpper sig Edvardsen Eisen Hilton. Här som cutter ett av mån Boje Davidsen Helsfärnar helt David Edvardsen. Så rönner sig han helt gör där en standande skott som stussar och i framför Malmö för upp på net där
Och så är det jam. Och Achan. Och har spelat i nästan 15 minuter av Örnalaget. Och nu är pura jam. Bara att sätta mål till David här där, men han har spelat några era friar och vi för myndalen inspel i Eisne. Så han är som alltid en viktig med att känna. Rune West. Oj. Så sätter har en av fjärs ordla fjärra och spelar sig väl i gången. Hesvernar vart Hilmar, nej, vad heter han? Tror jag fjärs väl det, så han det. Det är Daniel Torkar som skorrar så ett 4 mål i det. Edvardsen ut fra til Hjaltamor, ut til Hansson, og så det Klein og slipper gjennom, og fintar at han skyter i langt hjørne. Og lägger han innanför i mitten av målvärden och ståndsarna. Och att tog så blir nummer 14 nummer 14 för utvisning Sigmund Dahl. Vi hoppas kanske han nog finns ett slä och skyttande Janne. Det kan vara att det heter så som kanske blir på någon kraftigt till att hålla hett om samma innan formen. Jag kan så säga, det kan också Så 19 16 minuter färner. Och till har en av fjärde som en av för undertal för är för det. 1 minut och 4 sekunder rätt. Rune West mitt för det. Helge Høydal. Hilma Leon. Marco Rune 17 plats. Rune färner till vänster så blir de plats efter. Och så vill Kentel vara vi att det var och något skritt till John. Lugga mycket. Tabla skott och tabla inte kacknytt. Så Kentel kan byta upp. 19 16 och en halv mot Werner. Och en låt att säga att i Uvedal. Det är nu att Kentel ska lägga sig fram om. Det här var det inte varit så igen där var det 8-2-1. Helt tull i kampen. Så det händer som Beijers Jöngrön har sänt in vid Hantaraston. Och han vill stumpar akkurat ut i hans ytter. Og så kommer det kast ut samma. Det är Høyvikinger ånøgde vi. 19, säger mot Werner. Ein Mary Ivetal til der grønne. Det kan være der i Ibra halv om något att så släpper stor Bolmich Sigtorsson gjennom och vad gör han? Han skorar. 20 Nujan. Så är det nog ungefär 6 mål nu. Hörde du från Sigtorsson? Östens Striges spelaren John Schindler att Himalaya. Marsk. Över till Daniel Torkar. Marsk Rune West. Marsk Rune mittfältet. Himalaya under för nu till högra back. Hur vi stöttlar han lite. Helge kommer avskrikning ut och renoverar vi spel någon för så igen innan drator. Mark mittfältet nu så är det Himalaya släpper skott. Lägger han till Rune West som skjuter med Malmar pekar han och så igen tar han där rollet. Stått till Nilsson Niklasen så han skiftar ut att rätta som där Justin senast med vi Hjaltamor Jakobsen. Och att han håller mot Farner och Kentel 8-20 Nujan. Spänningen ökas för kvart sekund som är ferie i Havsöttelne. Som det vita så har en av 2 sti och 8 i Kapinsne och skulle Kentel vunne så kommer där ju Ajan till Høyvikinger. Och så blir det helt spännande. Och så kan jag glömma helt att VGF är ju Eisne väl och vilja vi i åttastrinnen. Bara 2 i 18 för det. Tar spelar så inte det. Annars andra kampen till i Klaxvik här som Team Klaxvik och STU spelar. Nu kommer något Werner. 20 Nujan til Kentel. Første fer i døsten og Sujan der førte 2-1 at der framaver igjen. Der finnes jo vel bedre byrjan, langt fra byrjan av i Ørnalaget. Annars vet jeg, og en av flere som sier at de allermeste i Fyrralaget. Makren er bare til Jøgnum, slipper ikke ordentlig her ut i venstrøye.
Til Runa West mittfyrir, til Hilmar Leon. Hilmar Leon ut til Mark. Mark, standardskott, fintar, skyter ikke, klipper igjen, og så støtter han ned til under Malmøyen, og opp og i handlar av hatten. Og steg, som han måtte være rundt det, så Hjaltemor Jakobsen er bomba til Jan Sjåta alle på hinne, men han forsvinner av 20 minutter for henne. Oha. Til Lonka Birja, hver eneste avgjørelse av lommeren, hun vil lykke kommentere fra Asgarafjelten. Og det blir bare herre, råpene høyrast bedre og bedre. Spenningen er øyeligere. Rune West til Hilmar Leon. Rune renner prikken om til Sigmund Molse med etna stikke. Og jeg har satt sånn innspilling her. Hei, gå at vi annars. Og her var ikke særlig god mulighet til Sigmund i helt at det ventet seg her, for han var dekkover av 2 måneder. Stein at det kjentel kan bytte opp. Nästan 1 mot Farner. Jan Leiker 20-20. En annan fyr det største verlegaren. Strikt på Ørsaka. Svisen kjent av Mali. Hørtur Finnur Siktorsson. 21-20. 21 til Kjentel og 20 til H41. 21,5 minutter for Farner. 8,5 minutter etter. Mark Midtfyrre, Rune West ute i venstre. Hilmar Leon ute i høyre. Så Hilmar Leon for denne strikene. Hjelper Sigmund Nolse. Rune West og Mark spiller sånn med den ute. Og så er det en rotner av høyre. Han så ikke Dahl Kristiansen er kommet inn. Og hva gjør han? Han skårer. Først fanger av Bolton, så gjerne han spiller han 1-2, for Bolton sender han i Iverom verden til Heinafjers, og legger Kjentel 8, 22-20, at han har 22 minutter. Första mål i det och det kunde ta mål så kan han köra det vi står i 22-20. Charles Washington är Daniel Parker toppskytt med 4 sen matcher runt i högkort på inte. Nej, Carlos för att skåra 7 så det kommer på inte. Davidson, Peter Thompson. 2 mål av målet till Kjentel och Anna timeout teacher av Heimalino. Hjaltemor Jakobsen av 4 sammen med Høkken Klein Olsen, så er det Josef Abrahamsen som er målet. Fransson her var 2 sammen med Edvardsen, en venstre hever Hans Arjetal Kristiansen skåra. Og har jeg lukket tjekka at målskjøttene er i orden til der. Ja, der. 8 minutter etter av Dystnon. Og Kjentel 8 vi 2 mål. Så dette er nok så lukt om menneskesmånen er så store, så det er nok så lukt motsatt av Dystnon. Bare disse gangen har vært stikk motsatt. Ta vi at Kjentel som var vel om han i 4 leie og ha Einarfjær som vant Dystnon. Hele vi 8 mål. Og i det har det så vært Einarfjær som er Orsaka Kjentel som har finnet Orsaka har Einarfjær som har finnet bedre begynnerne og skal ikke si at Kjentel for å vinne Dystnon, men det ser jo for en vel bedre ut til Heimon nå enn det gjør til Heimalinen. Så nok så løy at det skulle være vent så leis. Så er nok med å komme inn for å ha en av fjers. Det er Niklas Højgaard kommet inn. Og
Nu där så mycket onögdor att att en Abraham och en av fjärspunkten någon sån I Larsen för goda koste för jag brukar inte onögdor vid domaren Edvardsen Jagnon skjuter med mannen Ferran Arnam shot fram till Hilmalion, till Runa West, Rune Lebrop, skjuter, man vill blockera över, av Siktarsson, och så tar fram till Joshua Abrahamsen, kan göra han, fintar Stjärnan, skjuter och skålar, men han verður inte dömmål, han just gritt, Hilmalion steg nu kommer Ferra, nu kommer Öjli Ferra, Hilmalion skålar! 22-21. Så Arthur Bruxla, så det går kort till Kintels Bonchon. Fullt rønna kassan. Akkurat som det skal være. 3 hånd mot Farner. 22 til Kjentol. 21 til H1. Så en av Nutcher Mavericks og Kjentol kom inn her til nummer 16. Bartal Klein Olsen. Han får bollen nå. Ute av Batchenon. Vi spelte frøyer av Hilmar Kvædran. Hjalta Mor Jakobsen. Så timeout til Kjentol som det ikke det. 6 minutter efter. Kjentol for vi einom og har vært ikke timeout. Nå skal det spilles for nottet. Nu ska skorast och först kan man så göra 18 till att det ska lyckas snackas om och gå så för man skora det målet som är så viktigt nu till jag har en fjärska helst inte komma upp på jämna efter efter tarra matchen så spännande väder kan det finna på nu bara helt 5 minuter efter och man full stämningen ner I höllen går så spännande öll fylla fullständigt jag vet det är nästan så man får inte ta så här man så spänt är det öll och hitcha vi 4 gånger här. Det är samma toppen av först från handbollen. Siktarsson. Stora läkare om bägge så och så. Tjachin du det. Så spelat en rimmarka. Osländsk strykespelare som är väldigt fullkomliga och storliga. Tajda kommer Mantelman. Tajda två man så halt nu så är det kommer där för att det får stäcka någon men annars inte. Och så en perfekt filer från Runa West och släpper den och skårar! Här skårar och jag vet inte om det var 2 minuter här rejsne. Jag hade det var 2 minuter till nummer 14. Sigmund Dahl. Bartal Klein Olsen vann han da bollen fra Runa West. Så da har han 4. nummer Jøngen. Her brenner der. Bartal Klein vid sin første mål I det, men sikkerne mål. Og som det kan være vise ikke være viktig. Kjentol 8-8, 5 minutter etter, og Kjentol 8 vid 2 målen. 3-21 og sikkerne spenninger. Det blir bare verre og verre. Jeg sitter her for første sekund. Det fantastisk, men oha en spenninger. Bartak Klein, rollet ut til Hjaltamor. Hjalte att spela nu på strikerspelaren men Stein det har han avgjort fram till Rune kan han. Han spelar ner till Peter Thomsen kan han. Släpper stjärnan ut till Himmalion. Till Rune West så kommer marsken att rätta med för det. Det ser man att Sigmund Nolse in mot strikene. Marsk ut till Rune West. Till Marsk. Till Himmalion. Övergång för helt ut mot vänster på drum plats vi West som nu mitt för samma vi Marsk för ut av Batchon West mitt för så kommer Himmalion från vänster ut och skjuta och skårar 22-23 4 mot 30. Ja. Han som inte ser handboll är spännande. Han vet inte vad han snackar om. Så det är öjligt. Det är öjligt.
Bartal Klein. Vi Hilmarli, vad det heter han? Hjaltamor. Edvardsen. Hjaltamor, Bartal Klein, Olsen, Bergstrøm over Hilton. Takk for denne ferie, tror jeg man har kast. 23 til Sinton, 22 til Einar Fjers, 30 minutter etter. Forskarle, jeg løper sted vet du, til lykke til Sinton løtene, Bartal Klein Olsen, Bergstrøm, frier! Og han blir pilka og nyer! Hjaltemor Jakobsen, Purasta, evige hamrande frier, og Aredam kommer ut og bjergar vi en fotballrate. Oi, en bjerging. Som han kunne punktere enda gang på nå. 2,5 minutter etter. 1 mål av måned til Kinto. Og så er vi etter en rundt av spilleren inn til strykspilleren, Store Østlenderen, som bleker tjatter av. 4-2 ikke ferdig på alt nå. Så vi er Brusla. Det är överraskande så det chans att göra gå ut för något. 2 minutter til Boa Davidsen, som skriver han nyer. Det eneste mulighet om å stekke hans nyer, Bollmikla, Østlenderen, det at skrive han nyer. 2 minutter utvisning, så det blir ikke en halv minutter etter at ha Einar Fjers vil fulltaljer. Skal Kintel gjøre seg alt av oss nyer. Til Fogar Hudja. Bartal Klein Olsen i midtfyr nå, ut til Edvardsen som ute i høyre batje. Av vinstra batje Hjaltemor Jakobsen. Bartal Klein fyrir stigna nå, Edvardsen flyr ut til, og Tavler tidsi av Thomsen, hva gjør han, og skårer! Peter Thomsen skårer, så 3 mål i distan, og sikkerne mål. Jaun Leiker, 23-23, nå mangler 2 minutter. Oi. Det är så blä och drunchen när som skorar att det är förfärligt viktigt mål så ger mot ända honom. Du kan se att han släpper från Norge så. Jag har inte fattat att det är maximum. Och jag har inte att tänka så jag har fattat. Så tror jag om efter en utvidgning så ger nästan det som är efter av klockan. Kintel fick en man ut och sen jag vet inte vad det är och så time out. Kintel take a time out. Hette Reina Gus. Hette Reina Gus i høtten i halsen. 23-23. Lute Marina minutter etter. Og B-linje har mann utvistan. Kintel hever til som etter at det noen mann utvistan, men ta sørste halva minutten verer ha Einar Fjers fulltalet. Så kvart skal heta utdarsla sjøy. Hvis du en høyvisning ungefär en liten hånd av bollen så kan en för dem kasta bollen vi 55% säkerhet i målet. Ja, jag hade det för att Färra manager nu, tar vi tosa dåliga i bakom Lyron. Nu är time out i Ivesteje. Nu ska ta sista slag i stanta. Först ska klara sig bättre, ta sista minuten eller så till lite mer än det. 1,5 minutt til det som etter. Det er hele åker heva etter her i høyesøtlen jeg spiller. 3-20. Edvardsen til Bartal Klein Olsen til Paula Henningsarsson. Bartal Klein Olsen fyrir inn i Monomini. Edvardsen i mot Henningsarsson. Ut til Edvardsen etter. Edvardsen, hva gjør han? Rønner utfordra. Vi ut taklaver. Harst. Og så spiller det ut av vannkjøtten. Han sa ikke Kristiansen, han brenner, slipper fruer etter spilning fra Dana Paula ut av vansjonen, så brenner han, slipper fruer gjennom. Vi Sintor generer i skått av blikken. Han Einar Fjers teker malværen ut, Kjell, la orsaka 6 leikere skulle han inn nå, klar har jo en utforstand, det skal man minnes til. Han er mer av revel, og innloppet John går ikke godt, og han setter med han ved Daniel Torkar. Vad han är fel nu så är omball hinner med Marsk spelar ut till Runa West. Rune ut med Marsk åter.
Kjørs klar til skott. Legger han ut til Rune. Rune ut av vansjon. Til Peter Thomsen. Slipper til skott. Ut til Mark Atter. Mark ut av vansjon. Daniel skårer! 4-3, halv minutter etter. Så tøker Tinto mann ut. Og han Eika utlegger inn. Hvordan skal det enda? 20 sekunder etter. 4-3 til Heinafjers. Barta Klanåsen, Dana Pauli Hansson, Barta Bjørnson, ut til Hanos, kan gjøre han så? Og så mister han ballen med det her, natter. Edvardsen, over til Hans Arka, som Hilton, og trykker med det kastet med det vera. 1 sekunder etter, dette har vært det sørste som vi har skåttet. Dette trykker med det kastet. Det skal sitte, annars er jo Einar Fjers vunnet. Stående 4-3, tog inn ferdig. Målet til Daniel Torker. Mannen som kom inn, Eika, i måneden til å gjøre. Hjaltemor Jakobsen skal ta det her kastet av siste og dysten. Han har alle Einar Fjers verden fra Einar Fjers. Han skyter i målen, og Einar Fjers vann! 4-23. Vi nest siste skåten om i dysten. Oha. Detta blev en sann gysare som det alltid da Jesper Line spelar nästan. Intensiteten i alla fall manglar alls inte. Men det kom att kosta att det inte var no neighbor tjänstemännen där hej det Holkon och i Lommanon. Men man ska aldrig när ska ju ha en shot vi 6 månader av skialistan och visst att det här var en öjliga Brian Hope. Och sikkert kamp. Här var Oscar alla årsök till att klappa efter det ner kämpen som här var utbält hända ner i kampen, det man ju säga. Topp 70 i det det blev kjentelsläkare om hörter Finnur Siktorsson och slash strikspelaren. Han skorade hela tjejmål. Bästa målskyttet så Einar Fjers, det har vært han som skorade i det sista målet og det som avgjorde alt, det var Daniel Torker. Han skorade i 5 mål. Så etter å holde seg 15-11 til Einar Fjers, så enda det vi 24-23 sikre. Og vi har sånn så for å si takk for i det, og hørast.